50 U, vilken är förändringsfaktorn om ökningen är ökningen, inte ökningen, ökningen är 8%. Okej, okay. Så har vi A. Från 100%, den ökar med 8%. Så eller 108%, eller man kan skriva i decimal form, 1,08. B. Minskningen av 30%, så har vi 100%. Minskningen är hela tiden subtraktion. 30%, så får vi 70%. Förändringsfaktor, eller 0,70 eller 0,7.